there some connection to lightweight parties in Sweden? Carl Lundström, one of the co-defendants, he was before a right-wing extremist. He found a lot of crap, but in the end, he married a Jewish girl. He has four kids. To call him a right-wing extremist, maybe 10, 20 years ago, that was correct. Now, I wouldn't say that. Carl Lundström är främlingsfientlig, så jag fan också främlingsfientlig. Alla gånger jag har fått stryk, alla gånger jag har blivit rånad, då har det varit invandrare i Sverige. Och med invandrare menar jag inte typ så här sjunde generationens finne. Det menar jag törkblatte jävlar. Men vad ska man säga? Han är dum i huvudet när det gäller sådana saker. Han har aldrig tänkt själv, utan han har liksom bara gått på vad hans föräldrar har sagt och gjort så här. Han är alkoholiserad rasistkräk. Men jag skammar mig ändå.